Hej, mitt namn är Jannis. Jag är immunolog, virolog, expert på virus och forskare, medicinforskare. För nu har vi upptäckt den allra, allra bästa vaccinet. Vaccinet, det som råvaran på vaccinet, det är ju en gammal grekisk dryck som vi har förädlat. Och vi har tagit fram en vaccin som har inga alls biverkningar. Det här vaccinet fungerar genom att den maskerar sig som virusmat. Viruset äter upp den och dör. Men först lite grann om dosering. Det här, det är bara för jättesmå barn och bebisar. Det här vaccinet, eller det här storleken, den är gjort för lite större barn upp till 10-12 års ålder. Och sen efter puberteten, då använder man det här vaccinet som är även för vuxna. Man kan vara generös. Jättebra där. Sen ska man ta själva sprutan och så bara suga upp lite. Ska jag lämna det här. Och så suga upp lite så. Där. Nu har vi vaccinet i själva sprutan. Så nu gör man så här. Ja, svårare så är det inte. Jag ska visa en gång till, bara för de som inte har förstått. Så, och så tar man vaccinet och så bara sprutar. Öppna munnen. Gott är det också. Jättegott. Men för de som är rädda av sprutorna, det finns en helt annan variant. Det är bara nytänkande hos oss i våran labb. Jag ska bara tacka mina kollegor också, för de är där bakom och jobbar nu. Men jag är inte ensam. Jag har en stor team med forskare som är superduktiga och som jobbar så mycket varje dag för att få fram det allra, allra bästa. Så ni som är rädda för sprutor, ni ska göra så här. Ni behöver inte använda den där sprutan. Utan bara hälla upp lite vaccin. Där. Och sen bara dricka upp. Jättegott. Och så gör ni det 5 gånger om dagen. Exakt på samma sätt. Men ni behöver inte använda de där sprutorna alltså, om ni är rädda. Jo, överdosering. Vad händer nu om man överdoserar lite grann? Om man nu råkat glömma att man har tagit liksom 5 gånger och så tar man liksom 2 gånger till. Det är inte så farligt. Inte alls farligt. Utan kroppen reagerar på ett jättebra sätt. Man kan få lite små biverkningar. Man kanske kan bli lite bakis. Det är inte värre än så. Så det går jättebra att överdosera om man vill nu göra det. Då ska vi ta och berätta lite grann på hur man beställer det där vaccinet. Från Folkhälsomyndigheten är det som man beställer vaccinet ifrån. Och då kan man ta fram det är bank-ID. Då tar man bank-ID fram och så loggar man in på myndigheterna och så beställer man hem det där. Och det är helt kostnadsfri.
för att beställa fram det där. Och det kan man göra precis när man vill. Måndag till fredag. Från klockan 9 till klockan 17 tar de emot beställningen.